dags för den omtalade hårrutinen. Idag är det verkligen dags. Nu är håret fett. Jag vet ju, men ni borde ju se att det är fettigt. Och det är ju liksom inga nice lockar kvar. Det är ju, går man här under så har ju många lockar dragits ner. Så idag ska vi se min hårrutin. Det jag börjar med är att använda livets bästa borste. Vi kan stänga här så ni... Så jag brukar alltid borsta håret först, torrt. Jag länkar alla produkter här nedan. Och jag duschar mitt hår cirka en eller två gånger i veckan. Men sen brukar jag ju liksom göra nya lockar typ. Alltså jag fuktar till håret en, två gånger mellan där. Men jag använder liksom inte mer produkter och jag så. Så när jag ser som Hagrids barn så är jag typ redo för att duscha. Och för att mina lockar ska funka. Och vad har jag? Jag har typ 2B, 2C, 3A och 3B i hår, lockar, typ. Och för mig handlar det om mycket efterarbetet. Alltså, mycket shampoo och balsam funkar, men mycket funkar inte heller. Så jag tänker visa er de jag använder just nu. Jag brukar köra den här serien från Garnier Fructis, aloe vera-serien. Den tycker jag är bland de bästa. Just nu använder jag den här från Hair Lust. Och det är Four Curls, helt okej tycker jag. Lite mer pricey. Men båda funkar jättebra. Det som gör det mesta är ju den här som är en hårmask som jag använder som en leave-in-produkt. Men ni ska få se det. En gammal t-shirt av något slag för att ploppa håret är det jag kommer använda mig av. Och sen så har vi lite andra produkter efter det. Men för mig handlar allting om att kapsla in fukten. Fukten, alltså vattnet. Så för mig handlar det mycket om att kapsla in all fukt helt enkelt. Men vi sätter igång duschen. Okej, jag börjar med att jag sköljer ur håret. Och jag schamponerar mitt hår två gånger. För att jag tycker att det känns som att allting verkligen åker ur då. Andra gången gör att det blir lite löddrigare liksom. Jag har ju mycket produkter i håret så jag måste nästan schamponera två gånger. Sen så lägger jag i balsam, en ganska riklig klick med balsam i håret. Och jag kör typ halva håret och ut till längderna. Försöker inte lägga någonting i hårbotten. Sedan så borstar jag ut detta balsamet och låter det typ sitta i två minuter. Kom ihåg också att jag har borstat håret innan duschen med. Då borstar jag det torrt. Men det blir tuggigt håret hela tiden, som ni ser där lite. När jag har gjort det så går jag ur duschen och kammar igenom håret igen upp och ner med huvudet. Sköljer det igen lite grann så det blir dyngsurt och använder den här leave-in-produkten. Eller det är egentligen hårinpackning eller man kan väl använda det till olika saker. Men jag använder det som en leave-in-produkt. Och där kramar jag in det i mina lockar. Fortfarande dyngsurt hår, alltså det bara droppar vatten när jag gör detta. Sen ploppar håret med en valfri t-shirt. En gammal t-shirt. Stoppa i håret helt enkelt. Och låter det vara cirka 5 minuter. Jag försöker lite fint, alltså det är tvättig grej överallt. Men för att jag ska få ordning den så måste vi göra så här. Ungefär 5 minuter för det här sitta. Sen tar jag ut denna. Handduken är faktiskt en handduk, en t-shirt är dyngsur. Och sen så scrunchar jag till. Inte så att allt, alltså jag ska fortfarande vara wet. Wet. Men jag scrunchar till lite med handduken. Den är liksom dyngsur. Återigen, kapsla in fukten, kapsla in vätskan liksom. Sen använder jag mig av den här just nu, en curl cream. Jag har provat många curls creams och det här är en av favoriterna. Då vänder jag på huvudet upp och ner. Och sen kramar jag in detta i hela håret. Och sen här börjar jag scruncha också. Scrunch. Flippa på det lite så det är lite så här, så man får till scruncherna på alla håll. Och skulle det vara så nu att någon är jättefrissig som man ser redan nu. Typ den här, det var inte jättefrissig men lite, vi säger, då brukar jag göra så här. Det är inte ofta jag gör det här momentet men det kan hända ibland. Och sen virar jag håret in så runt fingrarna. Sen så släpper jag så att det blir en lock. Försöker dra ut den. Virar runt typ två fingrar här. Nu kommer Andreas in. Tjena! Sen gör jag så här. Är detta dyngsurt? Jag menar, alltså, ni måste ju se att det är jätteblött. Då brukar jag använda klämmor. Av något slag. För att lyfta upp rötterna lite. För att det blir väldigt tungt detta. Och jag använder aldrig värme på mitt hår typ.
Men jag sätter lite runt håret så här. Och nu ska det få självtorka i bokstavligen så här 4-5 timmar. Så att det är därför jag inte duschar håret så ofta. Och när jag gör det så gör det väldigt tidigt på morgonen. Jag brukar inte sova med det, det är inte ofta det händer, men ibland händer det. Så nu ska det få torka. Nu har det nog gått 2 timmar tror jag. Håret är... Kan det vara? Det är liksom lite hårt här nu. Så, och det är torrt fast inte torrt. Så här, handdukstorkat. Och då kommer jag lägga i den här. Någon slags gel av ett slag. Jag tar inte jättemycket, jag tar typ så här kanske. Och igen, håret upp och ner. Och det här klappar jag in i håret. Och sen så scrunchar jag till detta nu. Så att jag får bort det här hårda. Som är i håret. Så det är nu liksom det blir lite så här volymigt. Vi jobbar med att få bort det hårda. Och vi scrunchar hela tiden. Men inte för mycket. För att då blir det frissigt. Och sen kommer klämmarna tillbaka igen. I typ kanske 2 timmar till. Så, då ser håret ut så här hittills. Och nu ska det liksom torka helt. Nu börjar vi bli klara hörni. Sista steget är skaka rötterna. Så vi får volym. Sen kommer den volymen lägga sig lite, men... Tada! Hoppas ni gillar min hårutsen. Nu kommer folk, vi ska kalas. Hejdå!